God morgon på er. Tänkte jag ska bara snabbt önska er en glad bollskrift med god kaffekopp och bila med en stund. Jag är på jobbet nu, ska jag jobba här väl en timme, någon halv kvar, sen är jag färdig. Jag har bara maskinkörningen kvar, jag är i pipen nu och jobbar så att. Men vi åker upp till Jokkmokk igen på måndag och då påsk så att. Men ha en trevlig påsk med er, så hörs vi och syns. Hej då!